Hej med. Du har kamprad Magnus Svensson, Sveriges Television, på granskning. Jaha. Om vi ska åka varför, tillbaka. Varför berättar du inte som det är att du har en stiftelse i Liechtenstein där du gömt en massa miljarder? Varför håller du på med att du är ju inte välkommen här, eller? Nej, men jag har försökt ställa frågor till dig om detta nu i ett halvår. Men varför har du valt Liechtenstein och inte Holland för den stiftelsen? Hur kan du ställa sådana jävla idiotfrågor? Hur kan du ställa sådana idiotfrågor? Är du snurrig i huvudet? Nej, jag är inte snurrig. Jo, du är jävligt snurrig i huvudet. Men du har vi återkommer till dig, det har jag lovat. Kampra, du har talat om att du har skänkt IKEA till Holland. Och så hittar vi pengar, 100 miljarder i Liechtenstein. Vi har lovat att vi ska svara på alla frågor. Han är ju sjuk i huvudet, eller man? Är jag sjuk i huvudet?